Idag ska vi ha ett samtal om Stockholm. Vi har döpt den här samtalsserien till Människobyn. Utan människor så har man ingen stad. Och vi som jobbar med fastigheter har en tendens att börja med huset och sen med människorna. Vi tycker att det är viktigt att man börjar med människorna och sen huset. Alla våra samarbeten som vi har hittills har börjat med samtal. Så därför tycker vi att samtalsserien om Stockholm är en väldigt lämplig namn på den. Så vi tror att den här samtalsserien ger oss nya insikter. Det är vår förhoppning och att vi kan inspirera till nya samarbeten. Varmt välkomna hit allihopa till det som kallas för Människobyn. Och vi ska prata idag om Stockholm, om den här staden, om framtiden. Jag hoppas att vi har massa idéer såklart, men också att vi kanske har lite olika uppfattningar. För ofta är det i olikheterna som det nya växer fram. Jag trivs inte i städer där allt ser likadant ut när man kommer tillbaka. Det är samma restauranger, det är samma affärer, det är samma fastigheter. Utan jag tycker om när det har blivit förändring. Och det får gärna ske ofta. Och det är det jag tycker om med Stockholm. Jag tycker att många platser utomhus är outnyttjade. Att ta ut den gastronomiska upplevelsen utanför de fyra väggarna. Den första skissen på det nya huset hade en illustrationsbild från filmen Avatar. Går ni ut här ute eller tittar ner i de här så är det lite avatarkänsla. Så jag tycker att arkitektens illustrationsbild har blivit väldigt mycket mer än den verkligheten. Så varför gör vi det här? Jo, för att vi vill fortsätta att lära av andra än oss från fastighetssektorn. Jag tror att vi behöver jobba än mer med placemaking. Alltså jobba utifrån platsers unika identitet. Det finns fastighetsägare som är så enormt engagerade för sina platser. Det som gör mig väldigt glad är framförallt den gastronomiska utvecklingen som har varit de sista åren. Det sker väldigt mycket möten som blir bra grejer runt omkring mat. Och den typen av sätt att träffas och mötas på och skapa business eller vänskap eller kärlek tycker jag finns större utomlands. Det som gör mig glad är att det är en vacker stad och att det finns väldigt mycket bra folk som man kan samarbeta med i Stockholm. Jag har förmånen att samarbeta med både de som finns i kommunen och de som finns i det privata näringslivet. Och det finns en energi, det gör mig glad. Vi kommer inte kunna göra allt det själva om inte vi får den kraft som finns också hos aktörer som AMF. Därför så tror jag att det blir fel också att göra att säga att det är Stockholms stad som kommun som ansvarar för att vi måste göra det här tillsammans.